Du är träden och stenarna, jorden och snåren. Du är äventyr. Spring! Snabbare än springet i benen. Du är skrika så högt du kan. Och ekot som svarar. Du är röken i kläderna och svitet i ögonen. Du är någons vän, en annans bästis. Du är tälta i oska. Vakna mitt i natten. Skavsår och skavfötter. Du är klättra allt du ser. Hålla ner efter. Tänka. Okej, det är ganska högt. Du är att våga och veta. Inte veta och klara ändå. Du råkar göra fel för att det är ditt rätt. Alla de här grejerna är du. Du vet bara inte om det än.